kör då lite brottningsmatch. Vi alla tjockisar här, vi kör upp den killen. Kör. Ja. Okej, kör då tjock! Och Hugo! Det är så jättefint ut! Hugo, vinner du första gången? Hugo, gör det där! Ja, jag är tjockisar. Okej, ni är redo? Ron nummer två. Let's go! Kör! Nu går det inte så jag ser bara tror nu. Så du try hard. Nu du try hard. Ska try hard. Det var nice. Jag vill ju en fin. Kör. Tänk den hur. Jag John Cena, Hugo! John Cena! Nej, nej! John Cena! John Cena! Hugo, John Cena! Hugo, bra gjort! Gitte, ska du göra det? Det är sista matchen för idag, sa de ju. Jag är en jävla legend!